Hej, välkomna. Vi har fått besök av en sädesärla och två skarvar som flög förbi. Se om jag kan fotografera den där innan den flyger iväg. Den verkar vara lite intresserad av vad jag sysslar med. Jag tror det var sädesärlor vi hörde i förra avsnittet. En väldigt uppburrad sädesärla. En tjock sädesärla. Ja, det kommer inga krigarfartyg till mig här. Det är sädesärlan igen. Nu sitter den bakom mig. Ser ni det? Ja, det borde ni faktiskt göra. Det är ett fantastiskt väder och det är lugnt. Skogsduvorna bildar familj och flyger spänstigt i någon typ av gravitationslös flykt. De visar hur mycket kraft de har, så de tar ett flax upp och sen så glider de ner och sen så, som en våg. Det vore fantastiskt att kunna flyga så. Men allt här vid havet och i naturen i alla fall, precis som vanligt. Precis som motsatsen till medievegetationen, medienaturen. Sädesärlor är jättebra på att fånga tångflugor. Såg ni det här inslaget från... Det finns ju många ministrar, så det är svårt att hålla reda på dem, men sjukvårdsministern. Anko någonting. Jag ringde i alla fall... Det låter nästan som Aniko, men jag tror hon heter Anko. Jag tror att det är en kvinna. Men jag ringde i alla fall hennes pressekreterare för att fråga om den här skrämselrapporten som regeringen har gått ut med nu. Regeringen går ut och ber om blod. Och sjukvårdsministern säger att det kan behövas om det blir krig. Så jag ringde honom i alla fall. Och... Som ni ska få höra så låter jag väldigt konfunderad i början. För det på något sätt så känns det inte som att han var presssekreterare. Men vi kan lyssna på det. Joel Apelten. Ja, hej. Martin Stens heter jag. Har jag kommit till presssekreteraren för Acko Ankarberg Johansson? Ja, det stämmer. Jo, jag har en YouTube-kanal och jag har en fråga om det här uttalandet att det är viktigt med blod vid händelse med många svårt skadade. Särskilt för händelse med många svårt skadade, säger Acko Ankarberg Johansson. Och
Då undrar jag, föreligger det någon anledning till en sån händelse? Nej, men det är ju... många delar av sjukvården som ställer stark med tanke på beredskapsläget i omvärldsläget. Så det kan vara dels händelse av krig eller om det är någon större... Så regeringen vill höja beredskapen för att det finns ett krigshot? Regeringen vill höja beredskapen och sjukvården utifrån omvärldsläget, och det är inga krig och sånt. Utifrån ett förändrat omvärldsläge, eller? Ja, med tanke på att vi har sagt om att gå med i NATO, så har det väl med det att vi ska förstärka försvaret och det civila motståndskraften. Men har du en fråga kring det här, eller vad är frågan? Nej, jag tycker du svarade bra på det, men för att bilden är ju att vi är säkrare nu när vi har ansökt om NATO, den officiella bilden, men då tolkar det som att regeringen ser en större hotbild nu än tidigare. Vi uttalades inte om det här, utan det får du vända dig till försvarsdepartementet eller berörd myndighet. Men att motståndskraften i civila försvaret och sjukvårdens försvarsförmåga och skapa händelse av både kris, krig och att kunna klara att många virus till exempel eller hög belastning på sjukvården samtidigt. Det handlar höjd beredskap om. När togs det här beslutet då att ge Socialstyrelsen 2 miljoner kronor? Torsdags. I torsdags. Ja, okej. Okay. Men tack så mycket. Ja, tack. Hej. Jag vet inte, vad tycker ni? Jag tycker mer verkar som att han är en osäker pressekreterare och kanske... Det känns som att det är något som inte stämmer, att han snarare vill sprida osäkerhet och oro via min YouTube-kanal än att han försöker förringa och prata bort den överhängande krigsfaran. Skulle det betraktas som en fara att vi har gått med i NATO? Alla säger ju tvärtom officiellt att vi är säkrare nu än innan. Det är något konstigt med den här övningen Aurora 23. Militärövningen, eller den militära delen, är det vi ska se. Allt annat verkar vara top secret. Och det verkar innefatta utspridda övningar som med inslag som dödligt våld mellan olika aktörer, så att det inte ska gå att se ett mönster. De flesta uppger på grund av covid-19 så tar vi det här nu. Polisen i Stockholm reagerar jättekonstigt när jag frågar dem om övningen på Gotland. De har ingen register på vad de har mejlat mig tidigare. Nu hänvisar polisen, Stockholmspolisen som är ansvarig för Gotland, och har skrivit i mejl till mig att det är deras övning på Visby gymnasium 2 maj. Med dödligt våld. Och över nästan 1000 människor inblandade i den övningen. Men nu tar de tillbaks det. Nu säger de att det är regionen, Gotland, som ansvarar för övningen.
Och Region Gotland säger att det är Stockholmspolisen. Jag har skickat screenshots både till Stockholmspolisen på Region Gotlands svar och screenshot på Stockholmspolisens svar till Region Gotland. Jag tänkte att, för jag har nämligen fått reda på att media ska vara tillåten på den där övningen. Jag fick tidigare nej av Stockholmspolisen att delta själv. Men nu fick jag information om att media har en del i övningen. Är det ljugmedia då? Varför skriver de inte ljugmedia då? Varför skriver de media? Försvarsmakten erkänner surt och motvilligt att de kanske har del i övningen på Visby gymnasium. Att de ska bevaka runt omkring eller någonting. Men officiellt så har de inte det. Jag tror den verkliga övningen nu är en psykologisk övning för att... Vad den går ut på vet jag inte riktigt, men den syftet är att... Eller vad målet med det är, men övningen i alla fall verkar vara konstruerad så att den ska skapa förvirring och rädsla och oro bland medborgarna. Jag menar, i den här övningen som ska vara på torsdag i Gävle, den var ju till och med hemlig. Den skulle övas ute vid någon hamburgerrestaurang där. Utomhus, dödligt våld, och det skulle smälla och explodera. Tänk om det kommer någon som inte känner till övningen och har varit på skjutbanan och tror att det är någon som håller på att bli mördad. Nu ringde jag, fick jag tag på insatsledaren där från Länsstyrelsen i Gävleborg. Det är olika aktörer, hör ni det hela tiden? Stockholmspolisen, regionen, Länsstyrelsen. Så har vi väl kanske MSB, de övar ju också. Så det är ett sammelsurium av olika samhällsaktörer som övar. Och han som är ansvarig för övningen utåt sett i Gävleborg på torsdag. Han ringde jag i morse klockan 9. Och då var hans telefon var avstängd fram till fredag, alltså efter övningen. Så att de går ut med information och hans namn och att de ska ha en övning med dödligt våld på en hemlig plats i Gävle. Och sen stänger han av telefonen så ingen kan ringa och kontakta honom. Jag ringde även hans chef. Hon svarade inte heller. Det är ytterst märkligt. Och varför vill man skapa den här rädslan och osäkerheten i samhället? Förmodligen för att det inte kommer att hända ett jävla piss. Och den psykologiska effekten då när alla går runt och är förberedda på att någonting ska hända och ingenting händer. Hoppas man då kanske ska väcka någon typ av reaktion från folkmassan. Men jag tror de går bet där. Vad döljer man då? Jag tror man döljer en ekonomisk kollaps. Carl Norberg pratade om att han hade sett inkassoföretag, tror jag, han syftade på. Som hörde av sig och ville göra dealar med personerna som hade skulder. Tidö slott ville ha in finansiärer på leksaksmuseet på Skeppsholmen. Och... Det sjukaste av allt, det är ju Majblomma. Den här pojken som inte har uppehållstillstånd, som har sålt för över 1 miljon majblommor. Och ingen reagerar i hela mainstream media.
Det är som att leva i en drömvärld. Majblomman borde ju polisanmälas för falsk marknadsföring gentemot barn. Mot barn. Och för pengatvätt. Vad annat kan det vara? Om det nu är så att han har fått in de här pengarna på sitt konto. Över 1 miljon. När det vanliga är att man säljer för 1000 kronor. Då måste det ju vara någon som vill att det ska säljas mycket majblommor. Visby gymnasium får massa tid i Sveriges Radio nu helt plötsligt. Är det för att de har blivit lovade det om de genomför den här övningen med dödligt våld i skolan? Nu är storskrapsparet här. Jag skrämde dem lite, inte mycket, lite grann när jag kom. Så de simmade bort en liten bit, men nu är de tillbaka. Jag tycker det ser ut som doppingar, men så har jag storskarv, storskrak. Jag tror att media har i uppgift och staten att dölja en ekonomisk kollaps som kommer närmare och närmare. Sen har de även uppgift att dölja att hela media håller på att rasa nu i och med Tucker Carlson och hans avgång, eller vad man ska kalla det. Han fick väl alla de här filmerna från Kapitolium. Var det inte han som fick dem personligen? Allting kollapsar på en och samma gång, kanske. Och vi ska tro att vi måste lämna vårt blod för att det kommer dö människor i parti och minut. I Sverige eller kanske någon annanstans, jag vet inte. WHO varnar för Sudan och deras biolabb. Varför har de biolabb med en massa patogener? Har de det överallt i hela världen? Är det målet med WHO att ha livsfarliga smittobanker? Det verkar så. Men WHO går nu ut och säger att läget i Sudan med det här labbet är extremt, extremt farligt. Inte bara extremt farligt, utan extremt, extremt farligt. Och då vet de inte ens vilken sida det är som har kidnappat det här labbet eller tagit kontroll över det. Det normala när jag ringde pressekreteraren där och frågade om blodet, om det var så att regeringen såg en allvarlig risk för krig och massdöd. Det var inte riktigt så jag uttryckte mig. Men det hade ju varit att de hade försökt tona ner det. Men det valde han att inte göra. Hela samhällssystemet, hela samhällskroppen håller på att implodera, falla ihop. Alla plastikoperationer ramlar av. Och här står vi mitt ute i naturen.
och lyssna på vågor och sälkärlor. Se måsar flyga förbi. Egentligen borde man bara ta mobilen och gräva ner den i jorden och aldrig ta upp den mer igen. Skruva igen brevlådan. Men det vill man ju inte. Om man tror att någonting ska kunna bli bättre, då vill man ju försöka påverka samhället och förhoppningsvis se en förändring under ens livstid. Så tänker jag i alla fall. Jag frågade även justitieministerns pressekreterare om det här med Sudan kunde ha något att göra med Rysslands eller SVT:s attack mot Ryssland. Det är möjligt att skicka i förrgår, men jag har inte fått svar på det. Sa jag utrikesministern Billström? Hoppas det. Att jag inte sa justitieministern. Då ber jag mig ursäkt. Jag tänker mig att i min drömvärld, jag drömde i natt att jag träffade Bob Dylan. Och vi var kompisar. Fantastisk dröm. Nej, men jag tänkte om man skulle få se någon sån här japanska scener utspela sig i svensk media. Som när japanska direktörer gråter offentligt. Tänk att få se Jan Helin och Charlotta Friborg hulka i direktsändning. Intervjuade av sin egen redaktion. Kanske till och med stöttade av sin egen redaktion. Vad fick du till att ha jobbat med det här så länge, Jan? Ser ni de där fåglarna? Jag gör inte. De var faktiskt högt upp över molnen. Tack för idag. Jag hade inte så mycket mer att säga. Köp en båt. Det tycker jag är säsong för nu. Hej då.